Hej, Magdalena här. Nu ska jag svara på de vanligaste frågorna om mig. Nu ska vi se, har Magdalena Andersson hund? Nej, tyvärr har jag ingen hund. Men hemma i Nacka, då är det flera av grannarna som har hundar som jag brukar hälsa och leka med så mycket jag kan. Och det är faktiskt något av de sakerna som är tråkiga med att bo i Sagerska huset. Jag saknar grannarnas hundar. Har jag gjort lumpen? Nej, det har jag inte. Har jag alltid ett ägg i väskan? Jag ska inte säga alltid, men jag har väldigt ofta ett kokt ägg i väskan. Ägg är bra. Ägg är bra på många sätt. Det är bra när man jobbar och blir hungrig och det kan vara långt mellan möjligheten att äta. Då fyller man på bra med ett kokt ägg. Och det är också så att ett kokt ägg håller sig ganska många dagar i rumstemperatur. Har jag jobbat på Konsum? Ja. Jag har suttit i kassan på Konsum hemma i Uppsala. Det var ett trevligt jobb. Man fick träffa många kunder. Och så var det kollektivavtalsenlig lön och en stark fackförening. Det var bra det. Har Magdalena Andersson semester? Det är ju så att ett statsråd är ju alltid i tjänst. Så på så sätt har man ju inte semester. Men det är klart att det ibland är så att jag inte jobbar. I somras till exempel så var jag uppe i Borgafjäll och vandrade och cyklade och hade det fantastiskt. Hur blev jag statsminister? Ja, jag valdes ju till partiledare för Socialdemokraterna och sen så valdes jag till, eller accepterades av riksdagen som statsminister för att bilda regering. Men frågan är egentligen, hur blir man det? Jag har ju varit väldigt engagerad i politik i hela mitt vuxna liv. Jag gick med i SSU när jag gick på gymnasiet för att jag var arg över orättvisorna i samhället och tyckte att det var fruktansvärt att det spelade så stor roll vilka föräldrar man hade, om man var kille eller tjej, för vilka möjligheter man hade i livet. Och jag kände att jag ville göra det jag kan för att ändra på det. Och det är precis samma känsla som driver mig varje morgon när jag går till jobbet. Hur bor Magdalena Andersson? Ja, nu när jag är statsminister, då bor jag i Sagerska huset som ligger inne i centrala Stockholm. Där bor jag tillsammans med familjen och i vanliga fall, tidigare, då bodde jag i Nacka i ett hus där. Hur ska Magdalena Andersson vinna valet? Genom att vara tydlig med vad vi vill göra. Bryta segregationen och knäcka gängen. Driva på den gröna industriella revolutionen och skapa jobb. Och ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. Och tydligt visa vilken riktning Sverige behöver ha. Och också att det är klart att Jimmy Åkesson och Ulf Kristersson har inte svaret på dagens problem. Hur lång är Magdalena Andersson? Jag är 163 centimeter lång. Eller kort. Hur länge var Magdalena Andersson statsminister? Första gången så var jag ju 7 eller 8 timmar. Men nu är det ju upp till svenska folket att bestämma om de vill ha mig som fortsatt statsminister eller om det kan bli Ulf Kristersson eller Jimmy Åkesson. Hur många språk talar Magdalena Andersson? Ja, jag talar ju uppenbarligen svenska. Jag talar engelska. En hel del tyska. Jag kan också prata spanska om jag är med människor som inte kan något annat språk än spanska. Då brukar jag ge mig in. Kanske inte i jobbsammanhang, men privat så går det bra. Franska talar jag inte, men jag förstår en hel del. Tack så mycket för att ni lyssnade på det här och väldigt spännande frågor som ställs.